mycket ädelt av er snod. Jag vet. Men är det verkligen en bra idé? En prinsig idé är alltid en bra idé. Framåt marsch! Framåt marsch! Framåt marsch! Oj, framåt marsch! Framåt! Framåt marsch! Tackar Bert! God morgon, Centicor! Låt mig presentera den tappre prins Ivendal! Jag tror han gömmer sig. Han är säkert nervös. Kom fram nu, visa dig! Jag vill bara ha dina tårar! Jaså? Ännu en dåre tänker riskera livet för den mäktige Centicors tårar? Ja! Det är din sista chans att fly. Det kanske är klokast att ge sig av. Dumheter! Jezabel räknar med oss. Och du, min herre, lär gråta som ett vattenfall när du möter den mäktige prins Ivendals mäktiga... makt. Om du vill. Båda! Du får nu tre chanser att få mig, den mäktige Centicor, gråta. Men du ska veta en sak, och det är att du kommer att misslyckas. Och när du gör det, så som alla gör, kommer du att förvandlas till sten! Chans nummer ett. Få se nu, vad får en Centicor att gråta? Om jag slår honom jättehårt med mitt svärd! Kanske om du siktar på den ömma punkten här där skulderblad och nyckelben möts. Ja! Det är inte läge för ord nu, Bert! Ja! Stöt! Parera! Ja! Oj då. Förlåt. Ibland glömmer jag hur stark jag är. Det måste väl ha gjort ont. Det är okej om du gråter. Jag är den mäktige Centicor. Jag känner ingen smärta. Jag känner faktiskt ingenting alls. Va? Inget? Känner du ingenting? Inget. Har den landat än? Är det säkert att du inte kände något pyttelitet? Inte ett dugg. Oj, förlåt. Jag är så fubblig. Chans nummer två. När inte råstyrka får honom att gråta har det kanske blivit dags för ord. Elaka ord. Är det fördelakt? Det är perfekt. Säg mig, hän. Båda! Ja, säg så. Vänta! Jag måste utföra ritualen. Va? Skoda! Nej, vi har... Du har nu två! Två chanser att få mig, den mäktige Centicor, gråta. Men du ska veta... Ja, jag kommer misslyckas. Du kommer att misslyckas, och när du gör det som alla gör, jag vill... Kommer du att förvandlas till sten! Ja, bla, lyssna nu. Säg mig, Centicor, är det på grund av dina otroligt illaluktande fötter som folk kallar dig svettiga tår? Jo, det där måste svidit kungligt. Hurra! Punch nummer tre. Och nu, gör dig redo! Båda! Nej, jag höll på med mitt episka tal. Snälla du, vi måste följa ritualen. Jag först, som är reglerna, okej? Du har nu en chans. Och nu, var beredd att möta din undergång! Att få mig... Den mäktige! Den mäktige! Mäktige prins! Centicor! Den mäktige prins Ivendal! Gråta! Men du ska veta prins Ivendal! Att du kommer att... Prins Ivendal! Mäktige! Prins! Ivendal! Så som alla gör kommer du att förvandlas till... Prins Ivendal! Ivendal! Till sten! Ivendals hemliga vapen! Pank, pank. Ett ögonblick. Vänta lite bara. Hemliga vapen! Löken av förtvivlan! Nu gråter du snart! Bara lite till er snåd!
Det borde räcka. Håll fram flaskan, Bert.